Nu byter vi plats i soffan. Det ska handla om en person som blev känd, får jag väl säga, som Maja Snickan. Sen dess har han jagat fuskbyggare och knackat på oss kändisar nu senast. Men nu träder han in i en ny roll som programledare i dokusåpornas urmoder, får jag väl säga, Robinson. God morgon! Kul att se dig igen. Tack. Sist vi satt här, då var det när du knackade på oss diverse svenska kändisar. Ja. Det var en kul resa, va? Det var mycket roligt. Ja. Ja. Men det här då? Ja, det här är ju något helt annat. Det här är ju... Alltså det är, jag tror att jag har ett av världens roligaste jobb just nu med variationen också. Ja, det här är... Ja. Och det här var ett jobb som jag vet att du väldigt, väldigt gärna ville ha. Du låg på. Ja, jag sålde in mig ganska hårt för att jag ville göra det. Nej, men alltså, det finns, konstigt nog så finns det liksom en röd tråd i vad jag har gjort. Mm. Alltså med att hjälpa familjer som sitter fast i renovering. Och sen har vi då allt annat jag har gjort. Sen kommer Robinson som är det sociala spelet. Som också är, måste jag säga, det är ju det är mycket relation där också. Ja. Hur man beter sig och hur man gör och hur ska man spela spelet. Mm. Premiär ikväll. Vi ska ta och titta på hur det ser ut när de anländer till Fiji mitt i Stilla havet. Ja. Aldrig någonsin har Robinson-deltagarna varit mer isolerade eller så långt ifrån vad vi ens kan likna civilisation. Robinson för mig är väl det absolut största äventyret och utmaningen du kan göra i princip. Alltså jag ska sätta gubbarna på plats, så är det. Ingen kommer stoppa mig. Jag ska bevisa att åldern inte spelar någon roll. Jag kommer aldrig upp, jag kommer köra till sista blodsdroppen och ge allt jag har. Jag har velat detta ända sedan jag var liten och nu ska jag äntligen få bevisa för mig själv vad jag går för. Jag är otroligt taggad, otroligt redo. Om jag ska, så jag ska behöva krypa in i mål, så kommer jag krypa in i mål. Nu väntar en helt annan typ av resa för deltagarna. Ja, höga förväntningar där när de satt i motorbåten innan de skulle borda ön helt enkelt. Ni taggade. Ja, det får man väl säga minst sagt. Men du, jag vet Anders, du har berättat också att ni ville tillbaks lite till Robinsons ursprung på något sätt. Ja, till det klassiska. Ja, berätta. Ja, det är inga teman överhuvudtaget, utan det här handlar om överlevnad och det handlar om det sociala spelet och det handlar om tävlingar. Och sen får vi följa dem självklart på stränderna. Sen har vi också då, jag ser att ni har raddat upp lite saker här. Det kommer vi till. Men alltså det som också är intressant tycker jag, det är att vi har med oss det här med personliga saker. Mm. Och de personliga sakerna är ju också väldigt mycket för att kunna läsa av en person. Hur är den här personen? Alltså vad är det för typ av människa? Är den fåfäng eller inte? Är den smart? Är den lite dum? Ja. Alltså, och sen vad man kan, ibland kan man ju ge sig en felaktig bild av en person också. På grund av det yttre eller vad det kan vara. Ja, det kan ju vara så att man är så pass smart innan man åker så man tar med sig något jätteknasigt. Men det är för att liksom vara smart. Ja. Det vet man inte. Men vi är tillbaks där. Och det är mycket vinnarskallar. Mm. En bra variation på cast. Det är en ganska hög snittålder. Mm. När du säger cast, du menar alltså mixen av folk då? Mixen på folk. Och det här är ju då... Helt vanliga, härliga människor som bara vill bli liksom vinna Robinson. Mm. Ja. Och då tänker jag på, som jag sa inledningsvis, då vi är vana att säga det andra grejer. Du väjde ju inte för att skälla ut folk som inte fick till i hemmet när det gällde liksom, renovering och allt vad det var. Det kan ju vara liksom känd som okänd. Du väjer inte för de där grejerna. Hur är du i en sån här miljö då? När man liksom, då är man på en isolerad plats och det är spel och det är liksom irritation och man är hungrig, man är vad man nu kan vara. Sådär. Alltså tvekar du gå in där? Liksom, ja, men min utmaning, Jesper, var ju att jag får ju inte heller döma. Jag får ju liksom inte säga hur de ska göra. Så det, här, det är klart jag vill. Det är liksom det bubblar i mig. Ja. Men det här handlar ju... Jag är nyfiken. Mm. Och jag leder tävlingarna och pratar med dem och undrar vad som händer och hur det går för dem. Mm. Så att det här har ju varit en otroligt nyttigt för mig att bara kunna vara nyfiken, ställa frågor och sen bita mig i läppen. För har du fått göra några gånger. Ja, det var. Du, vi måste se då, det var ju stora höga förväntningar när de anlände. Nu ska vi se när det blir lite irritation också, för det kommer du. Det finns det med. Jag
har svårt att stå jämte. Jag ville ta tag i saker och få det gjort liksom, snabbt och effektivt. Och... Så jag är väldigt svårt. Jag är ingen backseat driver som man säger. Jag kör gärna bilen själv. Ja, det ringer bra. Det var en dålig idé. Men det är för kort. Jag har varit med mycket och rest mycket och så har jag mycket erfarenhet om allting egentligen. Både fysiskt, mentalt och att leva i den här miljön. Men om vi bara tänker rent logiskt. Jag har inget att bevisa liksom, utan jag är den jag är. Jag tycker inte om mig, så too bad. Vad som eventuellt skulle kunna bli ett problem lite längre fram är de väldigt starka åsikterna feminint kontra maskulint. Där tror jag att vi kommer ha våran stöttesten. Ja, här ser man det. Så här börjar spelet liksom, direkt och så. Alltså, hur gjorde du då? För att det handlar ju också om att få dem att visa sina personligheter. Alltså, att få bli omtyckta av tittarna eller från andra. Formatet i sig är ju genialiskt. Alltså utan kolhydrater och proteiner så går det ganska fort tills man får reda på individens personlighet. Men sen är det ju så att jag har ju svårt att inte få ett svar som jag tycker är tydligt nog. Mm. Så att min roll har ju varit mer att få dem att verkligen prata med varandra också. Mm. Alltså inte bara sitta och prata med mig. Nej. När det är en hel grupp, utan ta det med den det berör. Och det är det som blir det intressanta. Och ibland så går det lite långt och ibland blir det fantastiska snack om hur man ska kanske bygga upp den här gruppen för att de ska lyckas. Men hur tror du om då 97 tror jag det var när det här började, då blev det liksom, det, som jag sa, det är ju liksom dokusåpornas urmode på något sätt. Det här blir ju rikskändisar på en minut på något sätt. Idag är det ju lite en annan värld vi lever i. Det är liksom med sociala medier och det finns ett större utbud. Absolut. Och så vidare. Hur tror du det har påverkat Robinson? Alltså jämfört då och nu så att säga. Ja, men alltså det är klart att det blev en jättesuccé sist. Det var ju något helt nytt. Idag så är det ju också så att vi reser, tror jag, mer än vad vi gjorde för 20 år sedan. Vi har sett de här stränderna, de här palmerna och... Det som jag tycker är häftigt nu, det är att vi egentligen kan ta det till att vi går lite bakåt i tiden. Där deltagarna, de har ju ingen social, alltså ingen kontakt med omvärlden. Och det här kanske är ganska nyttigt för oss. Att få backa tillbaka. Så jag har ju själv gjort det. Jag seglade en längre tid utan telefon och mejl och allting. Och det är ju väldigt bra för hjärnan. Ja. Du, här har vi nu de här prylarna då på bordet. Jag tänkte att jag skulle utsätta dig för något lite. Du får välja, vi säger så här, två prylar här då. Vi har liksom handsprit, vi har hårspray, parfym, spegel, en vikt man kan träna, klädhängare, fidget spinner och tejp. Vad väljer Anders Övergård att ta med sig? Och så är det 3D-glasögon där också, tror jag. Det här var ju det mest nödvändiga man kan ha. Ja, precis. Alltså, den här är väl nog inte så jävla dum. Nej. Handspriten för att hålla sig frisk. Och sen... Du kan ju bygga vad som helst av vad som helst, höll jag på att säga. Så ja, inte. Alltså det är frågan om inte, men det finns ju massa trä. Den här skulle jag nog ha till fiskenätet som någon slags ankare. Smart. Så skulle jag göra. Du väljer alltså handsprit och en hantel, men inte då främst för att träna. Utan, nej, men mer som ett ankare till nätet för att fiska fisk. Ja, trevligt. Ja. Anders, premiär ikväll, klockan 20 va, på fyran? 21. 21 blir det till och med. Och sen kommer det vara på vardagarna också. Alltså det är ju måndag till torsdag, 19.30 till 20. Och sen är det söndagar 21 till 22. Alltså då, man kan ju få Robinson hela veckan då. Ja, ja. Ja. Det är det vi vill. Trevligt att träffa dig igen, Anders. Och det ska bli spännande att följa det här sociala spelet. Tack. Anders Övergård alltså, som är programledare för Robinson, som då kör igång ikväll klockan 21 här i fyran.